Evet, det beror på vilken matte du läser. Så 3308, 3406, 4209, 4212. Använd formeln. Ska nu skriva det. V är lika med stort V multiplicerar med H dividerar med 3. Jag hoppas att ni förstår det här. Det är pyramid eller kon. Är det? Så ska vi beräkna V. Ja då, vi skulle beräkna V när B är 75. Jag skriver det nu, 75. Och H är 5 dividerat med 3. Så V, 75 dividerat med 3 är 25. Den här. Den där är 25. Multiplicerar med 5. 25 multiplicerat med 5 är, vad blir det? 125. Volymenheter skriver man när det inte angiven vilken enhet vi ska använda. Just nu är det ingenting, så vi skriver volymenheter. VE skriver man då. Vi tittar på B. Jag beräknar H, står det här. Om B är 84 så har vi 84 som är V. Är lika med B som är 28. Den är 28, 28 multiplicerat med H dividerat med 3. Vi vill bli av med 28 och 3, så vi kan börja med 3. Så har vi 84 gånger 3. Har vi 84 multiplicerat med 3 kan vi skriva där, så 12, 24, 25, 252 är lika med 28H. Dividerar vi båda leden med 28. Så H blir det. Ja, om vi kan förkorta det med 2. Så har vi 1, 2, 126. Dividerat med 14. Om vi förkortar fortfarande med 2. Så har vi H. 63 dividerat med 7. Så det måste vara H är 63. Det måste vara 9. 9. Jag skriver 9 längdenheter. LE blir det.